En italiensk varmrätt och en härlig dessert med mango ska tillagas i matmakarna, är det tänkt. Men med en riktig novis i det ena köket vet man inte riktigt hur det här kommer gå. För det är inte det lättaste att hänga med i Anders Dahlboms kocksvängar. Matmakarna presenteras i samarbete med Vivo, Electrolux och Findus. Hej och hjärtligt välkomna till Matmakarna. I det här programmet så lagar jag mat och ger er hemma lite tips och idéer på spännande rätter. Och sen har jag gjort så här att jag har tagit hit två stycken gäster. Och de ska laga mat. Och just nu vet de inte vad de ska laga eller hur det ska smaka. Eller de vet egentligen ingenting. Men när de har lagat färdigt så ska jag smaka maten. Spännande. Och avgöra vem som har gjort det bästa resultatet. Så nu tycker jag det är dags att vi tar in kvällens gäster. Och det är två herrar som har knepat och knoppat ihop väldigt länge, och jag var liten pojk när man var på som bäst. Och jag säger välkommen till Staffan Ling och Bengt Andersson. Välkommen. Välkommen, välkommen. Ja, känns det? Ja, det här, det ser ju riktigt rörigt ut, tycker jag. Ja, lagar du mycket mat hemma? Ja, hör du, det händer väl ibland, men det är långt mellan gångerna. Så det är färdiglagat som man skjuter in i ugn. Ja. Jag frågade Benke när han var i köket senast. Han har varit i köket förut, han kommer inte på vilket år. Okay. Jag lagade en palt en gång. Det var fylld med lök och det var en kille som kallade den där för palt de ville. Ja, jag tyckte det var så suverän. Och så jag skulle göra likadant, men de som smakade den palten, de döpte om man till palt vill bara dö. Och det smakar nog ingen vidare. Okej, då blir det lite annat än palt idag. Jaha. Jag har ju två sån här nu. Tusen. Ja, lite speciellt. Ja. Har vi en färsk hemlagad pasta. Lite parmaskinka, parmesan och lite rostad vitlök. Ja. Okej. Okay. Och det här ska vi gå igenom noggrann sen. Mm. Ja. Den ena rätten. Och sen har vi den här. Det är en liten grillad mango. Det är mango. Mango. Och så har vi en nötkräm, lite hallon och en hallonkaramell. Oj, oj, oj. Väldigt spännande, va? Och nu ska jag ju då smaka detta. Observera. Jag ska smaka. Oj. Jag ska titta på utseendet och jag ska kolla lite hur ni jobbar då. Teknik och så, metod. Så du ska smaka det vi har gjort? Ja, ja. Det här är redan färdigt, så det ställer vi bort. Grattis. Så bort till era kök här. Och så sätter vi... nej, den får inte du. Startar vi upp spisarna, va? Okej. Okay. Ja, just det. Det är spisarna. Ja. Det är bra start, Benke. Ja. Vi ska ta fram två såna här kassuller. Och två såna där. Placera på spisen. Den här ser lika ut. Och sen häller vi den ena en halv deciliter vatten. Och i den andra ungefär en halv liter. I den ena ska vi ha hallonkaramellen. I den andra ska vi koka pastan. Halv deciliter vatten. I den ena och en halv liter. En halv liter här. Det är härligt. Så. Jag är bara van med kvartingar, ja. Ja, då tar vi det sen. Ja. I den där ni hällde en halv deciliter tar vi ungefär en deciliter socker. Lite mer. En och en halv deciliter. Det får vi plats med. Så smälter det lite fint där. Det kommer snart bli karamell. Och i den andra nu tar vi och saltar. Det är där pastan ska koka. Ta ni loss den här från hacken. Och ställa på vågen. Nu måste den vara på noll innan ni slår ägget. Är det det? Det står nollan nu. Nej, 274 står det här. Ja. Nu ska jag stå på noll. Nej. Bra. Noll. Nu i med ägget. Så ser man vad det brukar väga runt 50 gram. Trycker på vänstra knappen där nollan med. Så blir det nolla till, va? Ja, just det. Så nu när man gör den här pastan då. Det är grunden till pastan. Då har vi alltså ungefär den dubbla mängden mjöl mot ägg. Så nu har vi 50 gram, så då tar vi 90. Vi tar lite mindre än dubbla mängden, va? 90 gram mjöl i. Se till att det är nolla nu innan ni slår i det, va?
Det var det, va? Mm. Sa du tveksamt det? Det gör mig lite nervös. Sa du 90? Ja. Jag känner som en nolla jag och hörde. Ja. Nej! 120 var det. Då får du fiska upp med. Det var 140. Det skulle vara 90. Det underlättar inte. Nej, ja, nu. Sådär, va? Ni tyckte att det går före, Benke? Ja, det går bara bra. Okej, då tar vi behållaren. Behållaren? Ja, och riggar in den i maskinen där så den fastnar. Det är alltid det spännande när man sätter ihop den här maskinen. Har ni fått ihop dem? Japp. Så startar upp det, Stefan. Kör vi den här nu i, ja, 5 sekunder. Okay. 5 sekunder. Ja, nolla. Det blev olika resultat i alla. Ja, det är jättespännande. Så, tar vi bort vågen. Den behöver vi inte längre. Tar vi av locket. Och så häller vi ut den här pasta på skärbrädan här. Det är en vanlig förhållandevis torr deg, men ändå så att man kan klämma ihop den. Det här. Det ser jättebra ut. Ta bort alla de grejerna. Tack ska du ha. Och så... Ja, det här tycker jag är det mest spännande. Det ser ut som lite blekrått skitigt där borta. Det lägger man vind hela vintern. Så har ni fått ihop det. Min blygsamhet förbjuder mig att tala om hur din ser ut. Ja, kan ni sluta hacka på varandra? Ja, ja, ja. Har ni fått till en sån här nu? Så platta till den lite. Platta till den lite, ja. Ja, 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 ja. Ni kan klämma lite så. Kläm, kläm, kläm. Ja, kläm. Den är redan död, Benke. I råttan. Har du den? Den är kanon. Ja, det är jättebra. Ettan är. Så, då kör vi den igenom första valsen här. Den. Och då får man trycka lite så här när man kör igenom den. Hänger ni med nu? Försiktigt här. Den. Genom valsen. Min nyspegel. Vad gör man med fingrarna då? Ja, de kommer aldrig fastna ändå. De är så tjocka och goa. Så. Då har man fått ut ett sjok så. Mm. Så. Ja. Har du bara det så här nu då? Ja. Du är inte med alls det, Bengt. Nej. Bara lägg ihop det ett dubbelt så, Staffan. Ett dubbelt? Ja. Ja, vad tror du? Något blev det. Ja. Ska jag göra en gång till? Ja, kör igenom en gång till. En gång till. Det är färdigt så lätt. Nu ska det gå lite lättare, hör jag. Ja, men det gör det faktiskt. Ja. Så, och så viker man en gång till och så kör man igenom det. Så kör man ett par gånger så. En gång till också. Ja, sist den känns som en fin och jämn smet. Genom, sen har man vikt den då ett par gånger så här. Är du med nu? Garanteran. Ja, om du känner att den är stor. Då vrider du ner den här till femman. Dela. Sen vrider man den lilla hjärten här till fem. Då får man den mycket tunnare. Tunn. Så. Och sen när man har fått den tunna, långa, fina, då flyttar man veven till den här delen där borta. Det ser ju den randiga valsen där. Randiga? Den är översta? Ja. Yeah. Och så vevar man igenom det. Ja. Okej. Okay. Så. Så räcker det med en sån liten portion. Ja, det här var ju en baggis. Var den här nu? Oh, wow! Kolla! Men då måste man ju flytta veven, har du. Ja, så lägger du den lite hög där. Det är perfekt, en portion där. Det var inte så svårt att pasta, va? Jag var ganska, ända att jag var ganska vuxen så trodde jag sånt där växte på åkrarna i Italien. Okej. Okay. Så moget så här och så. Men var ska... Ja, det är ju kanon, Bengt. Är det? Ja, jag måste ju säga något. Det är som ett dokument. Det är som ett dokumentförstörare. Ja, det är det. Så lägger du den lite försiktigt där. Jättebra. Ja, så. Kör vi vidare. Okej. I med pastan. Ja, du kör på en till alltså. Ja, det är bara för en person, Benke. Det räckte med en av dem. Ja, så räckte du med en. Ja. Jag gjorde två, ja. Ja, det är helt skrej. Tar vi upp den här lilla plastskålen.
Sen tar ni fram en liten sil som ni har där under. Ska vi sila av pastan sen? Har du fått i pastan i vattnet då? Nej. Det kommer bli, den kommer bli mycket bättre kokt då. Här. Ja. Du får inte klämma på den nu. Det blir en stor boll här. Okej. Okay. Ja, jag hjälper till lite. Så. Du tog inte en halv... Fontana di Trevo. Nej. Du tog väldigt mycket vatten där, va? Ja. Ja. Ja, låt den vara bara. Så, jättebra. Okej. Okay. Min hund är mycket längre än din. Ja, men det är bra. Säg till när den... Ja, men nu. Ja, då hjälper jag dig här lite. Så. Tack. Så. Ja, säg gärna karamell. Går det för fort för dig? Nej, du kör på lite. Ja, vi skulle haft lite vatten av Bengt där. Den kan stå där vid sidan. Ja. Okej, har du kokat? Ska jag slå i också? Nej, du ska inte göra någonting. Nej. Vi har koll på din pasta och den häller vi av. Har du kokat några minuter, va? Så häller vi av den så i. Några minuter. Har den kokat, Bengt? Nej, det kan man inte säga. Okej, på med lilla stekpannan. Lilla stekpannan. Så. Staffan har redan gjort sin hallonkaramell här. Det tycker jag är fascinerande. Jag läser om det räcker tidsschema. Hur ska jag göra? I med en klicksmör där. Så. Klicksmör som ringer. Ja. Ja, hur långt har vi kommit nu? Nu är jag alltså i Bengts kök här och tittar på det fantastiska skapandet Bengt håller på med. Hur stor klick ska jag ta så? Ja, det är lagom. Och vi håller oss på med en hemlagad pasta och lite parmaskinka parmesan till den. Och sen gör vi en så här grillad mango. Det blir spännande om vi kommer dit, va? Ska jag slå i den där? Vad har du gjort där nu? Ja, men har du tagit av den? Ja, det måste jag. Du skulle sätta på alla plattorna, sa jag. Okay. Det är inte du som betalar strömmen, Bengt. Du behöver inte bry dig om det. Du trodde det. Så, nu tar du en klick smör i den. En klick smör i den. Och det där är socker, vet du. Jag sa, det är en annan klick smör. Ja, så. Åter till ordningen då, va? Ja. Ja. Nu är det så här att ska vi då ta... Ser man det här är alltså då socker som är lite karamelliserat och nu häller i hallonen rätt i här. Det var det jag gjorde hos Staffan innan, då det rök till ordentligt där borta. Och det kan man göra med bären när de börjar bli lite mosiga sådär. Så kan man göra en god sån här dessertsås av det. Så det var att hälla i så. Ser ni sockret klibba här lite. Men hörde du, får inte jag hälla i mina nu då? Nej, du måste få färg på den. Han ska ju bli som brun. Ja, men han är brun nu. Så. Ja, men... I med vitlöken i smöret där i pannan. Och så på med grilljärnet. Då tar vi, så ser ni till att röra lite i vitlöken hela tiden. Så att den bränner. Mangon tar vi nu. Mango. Så. Och i mangon finns ju en kärna. Så att det ser man, om man skär i botten så här, så tajt man kommer till kärnan. Så ser man vilket håll den ligger på. Ser du det? Mm. Kan ni tänka på också det hemma? Om man skär botten så ser man här vilket håll den ligger på. Vilket underlättar när man ska... Det är fel ände. Så skär man bara rätt av det här sen. Så skär vi ner det här. Hänger du med nu, Bengt? Hur skär du, sa du? Jaha. Här rostar vi bort. Varför lägga all min tid hos dig, Bengt? Ja. Kanske... Så. Grilljärnet på. Ja. Så tar vi... Har ni lite olja har ni här nu? Är ni med nu? Ja. Lite olja, en liten form där. Då tar vi lite olja på mango så. Och lägger på grilljärnet. Lite olja. På själva mangon? Ja, på den sidan ska grilla. Och det var den andra sidan? Ja. Självklart. Ja. Så. Och sen ser grillpannan. Du får veta. Du hittade. Du la på kärnan också. Ja. Oh, nej, lägg på den där. Den biten där, den kommer bli jättejobbig att äta. Så säger du. Så. Du ska vi se här. Ditt socker på. Du vet hallon, du ligger det är lite efter med dem, men det gör ingenting. Ja, men nu kokar det ju.
Ja, det är helt fantastiskt. Du måste jag få in på hallorna, va? Ja, du får lägga i hallorna nu. Tack ska du ha. Har du vitlökarna? Inga problem. Okej, då tar vi i hälften av den här persiljan i pastan. Hälften? Ja. Hälften. Hälften. Och det är halva det, va? Ja, nu är. Och hälften av parmesanen så. Och så blandar vi runt det. Mm. Så tar vi en sån här liten bunke nu. Bengt, lyssna nu. En sån här bunke. En sån bunke? Ja. Yep. En likadan bunke? Ja, vi ska blanda lite kesella där nu. En sån. I med kesellan. Så har ni koll på era mangosar som gillar. Vi har ingen koll på dem. Och då tar vi hasselnötter. Hälften av dem. Och valnötter, hälften av dem ungefär, så lite mer hälften. Och socker, för kesellan är lite sur. Så känner jag att det är socker, inte salt nu. Nej. Lite grann så. Mm. Ja, så känner jag efter. Mm. Okej. Okay. Hur mycket socker tog du? En liten nypa så. En liten nypa. Det är olika mått med Bengt Gorg när djävulska händer. Ja. Därför tar jag två nyper. Så, på med en kastrull. Har ni en kvar här? Jag tycker det är fantastiskt jobbigt. På med kastrull? Ja, en liten och lite vatten i. Hur länge ska det här koka då? Ja, du hade ju en annan teknik. Du måste vända dina mango. Jaha. Ja, men det gör. Sen så skulle du röra runt där i... Varför stänger du av spisen hela tiden? Ja. Den var på. På något sätt underlätta det när vi ska laga då. Ja, där har du jättefin grillarna där. Jaha. Okej. Så. Ja, okej, vänta. Tar vi den här silen igen. Och det, du har ju fått kanoner. Väldigt mörka just på vissa områden. Och en del, pappa tycker om att de ska vara så. Okej. Okay. De mörka kanten. Då tar vi, har ni en liten munke? Ta fram en liten munke. Så. Silen. Silen. Nu är jag tyvärr slut på bunkar. Har du? Ta den här. Och så slå hallon. Akta nu så att det bränner. Silen. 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 Och så slå hallon karamellen igenom det. Det är ett bra, men den ska inte stelna lite grann nu, men det kommer inte den hinna riktigt. Så. Och så har ni fram med tallrikar. Det har gjort. Plats för tallrik. Tallrik är. Och det här ska jag ta med mig hem, ja. Ja, det tar du med dig hem sen. Ja, bra. Du får ta med dig alla mangobitar vi har kvar. Okej. Okay. Så har ni pastan där. Tar vi då pincetten. Det är bra med pincetten den här. Så drar vi en liten... Herregud, jag hittar ju en tallrik. Vad härligt. Lägger vi en liten fin hög så. Du hänger med där nu. Ja, men det blir grönt av hit. Ja, det är bara för du klämde på dem när du kokte. Ja, det är en annan teknik. Du fick det på golvet. Ja, men skit. Oh la la! Så. Är ni med? Hur mycket skinka tog du? Ja, ta tre fina skivor. Och sen så vitlöken. Lägger vi på så här. Du ser, du menar... Ja, det blir bra. Nu sprätter du ut det. Va? Sprätter du ut det? Ja, oh, det har varit bra. Så jag säger det att med vitlöken där, om man har den hel och så bryner på den lite gott så då blir den mycket mildare och finare. Titta istället för man skulle pressa i den. Så att hel vitlök är suveränt gott. Ja, inte allt smöret. Du får ta upp det med en sked. Lite fint. Parmaskinkan. Så, tar vi melonen. Det är för sked. Nej, jag gör så här. Jag gör så här. Nej, men du... Vänta. Ta ju fler skedar. Varsågod. Så, tittar ni på mig nu här? Staffan? Tittar ni på sina läder? Här, Benke. Jaha. Ja, nu har jag skedar så jag klarar mig. Ja, det är bra. Då tar vi den här nötblandningen här nu då. Har du kommit till nötblandningen? Jag har kommit till nötblandningen. Nej, men jag ska ha något. Du har faktiskt missat skivorna också.
Ja. Hur många sådana här ska vi ta då, tycker du? Ta två. Lägger vi på. Det är lite ägg där. Tar man en varm, det är därför vi har varma skedar nu. Så. Ja, ah, det är därför. Det är därför skedarna är varma. Och nu ska de ske till, Bengt, vad har du? Ja, nu har jag skedat är... så jag kan sälja. Du är en av de få som har lagt upp en hel mango-kärna, som du säger. Jaha. Men det kommer bli jättegott att käka sen. Ja, men någon ska ju vara den första. Så, och sen så får vi på lilla hallonkarmelen här. Du kan få lite av min också. Jag skulle inte lägga på allt. Nej. Det låter vara. Det verkar mycket. Det är bara att låta det vara. Jag håller med dig, man ska inte överdriva. Nej. Och så ta hallonkarmelen och slå på nu. Ja, det är jättebra ju. Lite den här känslan nu. Det är ju hallon. Ja, den ja. Ja, men det var så stor sten. Den fina känslan när vi står där rätt ut över hela bordet och fastnar. Du måste titta på när du lägger upp det. Ja, vi har kommit rätt bra och bytt väg, va? Ja. Hallå, jag tittar. Ja, du kan fixa till det, ja. Men jag tycker att vi har lagat färdigt nu, va? Så nu stoppar vi nog där och sen så är det nu dags då för lilla bedömningen och jag ska smaka detta. Okej, Bengt, då tar du dina härliga skåp så kommer hit och Staffan lika så. Ja. Ska jag... Ja, magistern. Ja, jag snår lite plats här till er. Har du solglasögon på det? Ja, jag har ju... Vad heter det? Munkavle, jag får säga. Munkorg. Munkorg. Så. Okej. Ja. Det där med utseendebiten, det bryr ni väl inte om alls, eller? Ja, jag tycker nej, ja, det... det ska vara lite... Framförallt så kommer du... Du ja, det var mycket av den här Kisella-grejen här. Ja, men det är för att... Ja, och kärnan är kvar i mangon där. Det är den som skulle vara borta. Ja, just det. Det är så det var det andra du skulle ha halstret. Ja. Så just uppläggningsbiten, där har vi Staffan som är klar segare. Men nu kommer vi till smaken då. Är det din? Det är din här. Ja. Det är den största pastaklumpen som har gjorts någonsin. Mm. Mm. Var det gott? Nej. Jag tänkte väl. Men det var speciellt. Ja, det med... speciell smak. Ja, just det med att du inte saltar och sånt. Ja, just det. Lite... Tycker inte om salt? Nej. Det är han som ska äta. Det här blir spännande nu. Ja. En rejäl sån. Mm. Ja, men han har ju sån fördel. Han har ju varit kockduellare i flera år. Har det? Han. Ja, han är... Nu smakar jag på... Nu fick jag torka av den här. Det är din att säga. Mm. Den där, den var... Fantastiskt. Inte bra. Nej. Jättespännande. Det är en annan färg på min sås, ser jag. Ja, det var väl Bengt kokt alla karamell för din. Du är en liten socklag. Nej, ah, det blir... Jag kan inte smaka på din mango, för det är kärnan. Mm. Ganska bra. Och den här också nu då. Och jag har ju smakat mycket i olika sammanhang, som jurymedlem och så, men... Det här var lite utöver det vanliga. Ja. Så att, nej, ja. Tyvärr måste jag säga att kvällens vinnare är Staffan Ling. Ursäkta mig för det, men en liten härlig låda med olika redskap som du kan slöjda vidare hemma i köket. Ja. Kan jag så hacka och strimla sånt. Och läckra saker. Och Bänke, helt klart. Palt, vad heter den? Vår du vill? Nej. Palt vill bara du. Ja, vill bara du. Franska köket, kan du vidareutveckla den. Och den ruta kokboken. Ja, det var allt för idag. Och där ser ni hur det kan gå. Man bjuder in gäster som ska laga mat med en. Lite spännande. Är det nu så att ni vill laga den här maten så hittar ni receptet på TV4s text-tv-sidan 642 eller på hemsidan. Vi ses igen. Ha det bra. Hej då.